Ska vi titta på några exempel nu då? Eh, Löser kohonen 2 upphöjt till x är lika med 3 exakt. Jag har också är ett närmre värde med 3 decimaler. Så kan ni göra den resten då. Men jag ska lösa exakt. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 3. För att få bort eh, x där uppe så vi måste ta låg av båda. Låg av båda då. Och sen en lit trädgård som ni ser härnära så kan man ta ner den. Så har vi x log av 2, eller lika med log av 3. Och det vi båda med log av 2, log av 2. Så har vi x, eller lika med log av 3. Det vidare med log av 2. Eh, jo, med min räknare så. Kan man... Jag skulle inte göra det, men jag ska göra det ändå. Okej, okay. log av 3. Dividera med log av 2. Det ska vara 1,58. Jag att tre decimaler ska det vara, så 1,585. Ska vi gå vidare? Vi tittar på den här, så har vi log av x är lika med log av 5 plus log av 12. Det finns log lag som säger så här, den. Så om jag omvandlar den, log av x är lika med log av 5 multiplicerat med 12. Så om jag tar 10 upphöjt till båda lederna då för att uh, bli av med logaritmen. 10 poäng till log av 60 blir det ju. Så, uh, så att uh, vänstra leden bara x är kvar och uh, högra uh, leden är 60. Så. Jag ska ta en till penna då. Så att vi ska inte ha samma penna. Okej, okay, Bino då. Det finns en lag. Den här kan jag omvandla till den tredje lagen som ni ser här. Så har jag lag av X kan Jag ska flytta dem istället där uppe är jag log av 3 opetdel 2 så so, att log av x lika med log av 9 där jag tio bastil boda så so, att bli av med logaritmen tio opetdel log av 9 så so, att x lika med 9 nästa så so, har vi löser ekvationen 5 multiplicerat med 2 upphöjt 3x är lika med 7. nu ska vi titta hur förhåller vi oss. Om jag dividerar med 5, om dividerar med 5 så får jag 2 upphöjt 3x är lika med vad blir det, 1,4? 2 femtedelar är 0,4. Yes. E och sen för att, bli, alltså att ta ner x där så tar jag logaritmen till båda. Så skriver jag här, log av... Nej, fel. 2 upphöjt till 3 x är lika med låg av 1,4. Och Sen tar jag den ner den, enligt den tredje lagen så har vi 3 x log av multiplicerar med log av 2 jag skriver det där, är lika med log av 1,4. Alla förutom x så vill jag bli av med så 3 log av 2, båda led. 3 multiplicerar med log av 2 så att den här blir 1 och 3 med. Så här är bara x är lika med. Log av 1,4 med 3 multiplicerar med log av 2 Multiplicerar där, inte. Så Om jag tar fram min, min räknare så ser det ut så här. LOG av 1,4. Dividerat, med, jag skulle sätta in den i parentes. Därför att jag har inte bara LOG där, LOG multiplicerar med LOG av 2. Så, har jag 0,162 ska det vara. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, din uh, ehandbok um, har, har använt uh, den första. Så har vi en produkt där, så för att få bort logaritmen då så kan vi hitta logaritmen av 5 multiplicerat med 2 på 3x är lika med log av 7. Sen sätter vi isär dem enligt första lagen så har vi log av 5 adderat med log av 2 på ytterligare 3x lika med log av 7. Och så sätter vi båda led med log av 5. Så har vi log av 5. Den här blir 0. Så har vi log av 2 upp till 3x är lika med. Eh, log av 7 minus log av 5. Och då har vi den här. Nu då, em, den här som vi ska ta ner enligt log 3. Så har vi 3x. Multiplicera med låg av 2 är lika med låg av 7 minus låg av 5. Dividerar vi både med 3 och låg av 2. 3 multiplicerar med låg av 2 så att den här blir 1. Den här med så har vi bara den här xet då. Den här blir vår x. Och man kan räkna den med mina räknare. Jag hoppas att jag kan flytta min miniräknare där. Så, ser ni det? Så att om jag, jag ska räkna den så får jag exakt samma men jag skulle leta, sätta på parentes där. Log av 7 minus log av 5. Jag skulle använda det. Dividerat med parentes igen. Tre multiplicerat med log av 2. så jag skulle jag fått exakt samma som man har fått innan. Så vilken metod ni använder, det finns tredje metod som man kan använda till och med. Till exempel, jag tar en annan penna. Den här jag skriver jag här. Den här är tredje. Så till exempel nu då, så har jag, tar jag log till båda den här nu då. Så har jag log av 2 till 3x är lika med, eller den här, båda, den där. Så log av sju femtedelar. Så. Istället för att skriva 1,4 så tar jag den ner Så har jag log av 3x multiplicerat med log av 2, är lika med. Den här den här högra leden är, jag kan använda eh, log 2, som säger så här, när man har division så kan man subtrahera de logaritmerna. Som jag dividerar båda med 3 och låg 2. Båda. Så 3 multiplicerar låg 2. Så har jag x är lika med som vi har fått innan. Det är exakt samma som här. Så vi har tre metoder som ni kan använda. Men se till att när ni jobbar med, med logaritmer, ni måste använda de tre logaritmlagarna. Och eller samt eh, exponentiell, potenslagarna och eh, det, definitionen till logaritmen. Och lycka till, jag ska gå igenom alla uppgifterna men det är lika bra att ni löser dem först och sen titta när ni tycker att det per iobet licatel